Det, kan vi byta frame eller någonting? Alltså ärligt talat. Du får hålla upp stoppet. Theo! Här går vi rakt på sak. All right. Berätta, varför ville du vara med i Paradise Hotel? Jag jobbade med en kille som hade varit med i Paradise Hotel förut. Och vem då? Hampus Markusen. Ah. Långa, snygga tatueringar. Han har influerat mig till många saker. Dels att börja tatuera mig. Jag har en liten. Ja, du, är det där din enda? Det är min enda, men det kommer fler. Berätta, vad det är en sköldpadda? Det är en liten sköldpadda. Står den för något speciellt? Eller? Nej, första var bara tvungen att vara så här. Okej, nu måste jag få det ur vägen. Jag måste göra någon. Och jag gillar sköldpaddor, det är mitt favoritdjur. Ah. Så att jag bara, okej, nice, nu får det bli en sköldpadda. Det är tatueringar som Hampus har influerat mig till. Men sen också Paradise Hotel. Ah. För att han bara, det är fett kul och det är en sjuk upplevelse. Och jag tror att du skulle göra bra ifrån dig, Theo. Var det som han förklarade och som du förväntade dig? Ja, det tycker jag. Ah. Det var, som han sa, ett äventyr. Ah. Som inte liknar någonting som man gör annars. Vilket jag tycker 100% stämmer. Det är ju en sjuk grej att dra iväg sådär. Mm. Och jag är skitglad att jag gjorde det. Mm. SR-tåget. Mm. Och hoppa på. Alltså, vad liksom innebär det? Alltså, SR står ju för svinresa. Ja. Så långt har jag fattat. Ja, och då ska man ju vara lite svinig antagligen. Ja. Varför vill man vara det? Nej, men jag tror inte man vill vara ett svin. Eller jag vill i alla fall inte vara ett svin. Men jag tror att svin för mig, jag läser inte in så mycket att det är just ett svin. Nej. Jag tänker att det är stökigt. Mm. Jag skulle vilja kalla det stökresan till exempel. Mm. För det är det som jag tänker att tåget är. Att man festar väldigt hårt och man blir väldigt full, sover väldigt lite. Och så bara har man gör bara allt typ. Mm. Man bara har det super, super kul och det är en stökig kväll. Mm. Eller en stökig helg. Mm. Gärna inte att det är ett svin. För det är liksom, det tror inte jag de menar heller. Nej, men jag tänkte riktigt säga det. Du kan ju inte prata för Jesper och Marcello. Men det känns ju som att ingen av er, eller typ förhoppningsvis inte någon, vill vara ett svin. Nej, vem vill vara ett svin? Då är man ju, ett svin är ju taskigt. Ja. Om man är ett svin är man ju taskig också. Ja, men det känns som det. Så man handlar med folk dåligt. Och ingen av oss vill ju behandla någon dåligt. Utan jag tycker att de borde döpa om det till stökresan. Ja, typ. Ja, men du får göra det. Ja, om jag hoppar på några SR-tåg, då är det stökresan. Ja, det är inte svinresan. Men alltså, när ni typ stöter på de här personerna på stan, är de lika då som på Instagram? För det är ju många som är ganska emot, får man ändå säga. Ja. SR-tåget på Instagram. Så är folk lika liksom grova som de är på sociala medier, eller? Jo, en gång ute. Ah, vad hände då? Är riktigt. Oj. Han var ett svin. Oj. Han var ett svin. Han kom fram till mig, öga mot öga, och sa, du är vidrig. Fy fan för dig. Så det slutar med att jag går, vi står och snackar ett tag. Mm. Och så säger han, men jag kanske dricker lite för mycket då. Ja, jag kanske dömer lite snabbt. Förlåt. Och då säger jag, det är lugnt. High five, typ. Och sen så gick vi bara. De andra deltagarna idag då? Hur är er relation? Det är bra, skulle jag säga. Många bor ju på olika ställen och gör massa olika grejer. Men du och Nina kom ganska bra överens, eller hur? Är hon när hon fyllde år, eller vad det var? Ja, exakt. Ja, vi hängde lite där. Men när vi kom hem från huset, så tror jag att jag var lite nyfiken på Nina, typ. Och jag tror att hon var lite nyfiken på mig också. Mm. Så vi hördes av rätt mycket. Vi kunde prata i telefon i 4 timmar, typ. Mm. Men det var aldrig, det var väldigt vänskapligt, typ. Och någon gång som hon nämnde när hon var här, så det är ingen idé att jag säger något annat. Vi låg när hon fyllde 25. Men sen så, och sen så har det inte blivit något mer så. Nej. Men det hettade till absolut någon gång där. Men sen har det bara varit liksom vänskapligt. Ja, hur känns det då? Nej, men det är så jag vill ha det. Ja. Nej, men det, så är det. Faktiskt. Ja. Vilken blick du gav mig. Ja. Men du är singel nu? Ja, det är jag. Jag är mega singel faktiskt. Oj, oj, oj. Ja. Du låter nästan som att du vill vara singel. Ja, jag vill det. Ja. Du vill köra SR-tåget. Singelresan. Ja, singelresan. Ja. Men framtiden då? Ja. Du är inte på grej till Mexiko och spelar in någon andra säsong? Nej, det är jag inte. Nej. Men jag hade nog velat göra det. Ja. Du är på liksom fler sådana här. Är det bara Paradise eller? Men av de här reality-serierna så tycker jag Paradise står väldigt högt upp i rangen. Liksom. Ja.
Har du börjat liksom få frågor om andra program också? Eller? Ja, men jag har ju fått det. Men inte särskilt sugen. Nej. Utan det är, Paradise har fortfarande mitt hjärta. Alltså. Men då apropå framtiden då, YouTube. Du florerar ju bakom kulisserna eller som en statist där just nu. Berätta om det. Ja, så roligt. Jag fick folk som skrev så här. Theo, kolla 2.41 på Anis Don Deminas träningsvideo typ. Och så står jag där bakgrunden, kör mellan mina sets typ. Ja. I en tight jävla gym-tisha. Jag syns lite men smått. Men känner du han eller? Nej, liksom? Jag gör Nej. Inte det. Det var bara så här. Jag såg att det var han och han tränade. Mm. Jag körde mina grejer, han körde hans. Mm. Jag fick något infall att jag ville snacka typ. Så här, att jag ville, du vet. Men jag vet, nej jag gjorde inte det. Det nej, kändes, du gjorde nej. Inte det. Men jag är supernöjd, statist, herregud. Ja, jag förstår det. Ja, visst. Sista frågan här innan vi ska reagera lite. Ja, absolut. Den vanligaste frågan du får av dina följare. Det här är en sjukt vanlig. Ja. Vanligare förut dock. Men i mängd så tror jag att jag fått den mest. Och det är, hur smakar Marcellos arsle? Vänta, du har smakat på det? Nej, det har jag inte. Nej. Men det är för att jag skulle slicka hans röv i programmet. Den har jag fått många gånger. Men jag tror att om jag har svarat någon gång har jag bara sagt att han är otroligt fräsch typ. Ja. Nu ska jag hämta stoppskyltarna så ska vi reagera. och jag vill också varna att det här är för vissa osänt material. Så att en liten spoilervarning till er som brukar kommentera det. Kan jag bara säga stopp för att jag inte vill säga något utan inte vill se mer? Blir det jobbigt att se? Ja, men det är ju alltid jobbigt. Det är jobbigt att se sig själv prata i tv. Men är att ligga i tv. Okej. Okej, stopp. Stop it. Men kan du inte berätta lite? Jag vet att innan ni hamnar här nere så är det något jävligt sjukt som pågår. Ja, det kan vi byta frame eller någonting? Alltså, ärligt talat. Det du får hålla upp stoppet. Okej. Innan det här så har vi den sjukaste festen någonsin, egentligen. Ja. Och jag har ju fått berättat för mig efter att Pablo, bartender, säger att av alla säsonger han har varit med på är det den sjukaste festen någonsin. Är det sant? Så att det är inte bara vi som är där som tycker att den är sjuk. Nej. Utan det är också han som har varit med i Norges, Danmark, Sveriges flera säsonger som tycker att det här är den sjukaste festen någonsin. Alltså jag går ju ner på, jag kommer inte säga vem för jag minns inte exakt. Nej. Och sen så, men någon tjej? Ja, exakt. Exakt. Ja. Och, alltså på festen. Ja. Och det tar de inte med. Nej, alltså det, för den som inte vet, det står liksom censur. Mm. Och så får man inte se det här, alltså, om man så gärna vill veta vad det är. Det är det. För det var grovt. Ja, men berätta allt. Nej, men Fimpen sätter ju igång fingerfärdiga Fredrik-skillsen. Ja, de har man faktiskt hört om. De har man hört om, exakt så. Och vi fick se dem first hand, nästan allihopa, på någon sorts snurra flaskan-grej. Och det var liksom ett startskott för en sjuk jävla fest där alla var hur kåta som helst. Och jag personligen känner på något sätt att jag känner mig väldigt djurisk. Jag tänkte inte så klart utan jag var bara liksom så här, jag var bara i det. Och det är det jag fått förklarat, att alla var liksom bara i det. Det var någon sorts sexuell dimma över hela rummet. Och det var som att alla var... Det var alltså, alla var så jävla kåta bara. Jag tror man kan faktiskt... Är det någon du vill säga det? Eller jag vill inte säga det. Hur kändes det när hon sa så där ganska snabbt efter? För dig? Ja, men, ja, det är det. Maru var ju i rummet med oss nästan. Kändes det som. Mm. Båda låg och tänkte på Maru här. Så jävla sjukt. Men jag kände att det var någonting fel. Och jag hade ju på känn att det var Maru-biten. Du fattade. Jag fattade. Mm. Och just då ville jag bara liksom att hon skulle få sätta ord på sina känslor. Så att det inte var någonting annat eller något sånt där. Jag ville ju veta. Ja. Men du, ja. Tack för den. Tack själv. Nu tänker jag att du ska få sätta dig lite rakt och så ska vi köra en challenge. Okej. Okay. Challenge. Challenge.
Challenge. Var så god att snurra på dig själv. Åh, får jag snurra? Ja. Nej, vad är det här för någonting? Oh. Nej, vadå? Får jag öppna det? Jajamän. Åh, vad nervös jag är. Vad är det här nu då? Wow, nej, vadå? Vad händer här nu? Det här är... Alltså, om jag hade varit Superman hade det här varit min kryptonit. Jag säger det. Men så här, du det behöver här inte äta så sen. Det här är en teokiller, aha. Om. Aha, ja, okej, jag har en väg out. Mm. Alltså. Om du svarar på mina frågor. Vem är den kändaste du dejtat? Okej. Jag gick på bio med Victoria en gång. Victoria? Ja. Kronprinsessan? Nej, jag skojar. Med hon, Mello-tjejen. Jaha! Ja, jättefina håret. Ja! Men det var ju verkligen ingen dejt eller verkligen ingen fling så. Nej. Men jag tror att, det vet inte hon om. Men jag var lite små betuttad. Åh, förståeligt. Hon är ju supergullig. Ja, det är hon verkligen. Ja. Supersnygg. Ja. Vem kysste du senast? Pau. Jaha, oj. Ja. Vilken kändis i Sverige bör avskedas? Fan. Vad fan. Den jag fick upp, det är Leif GW Persson och han älskar ju. Vad fan, han ska inte avskedas. Nej. Han ska göra det han gör. Han ska göra det bra. Fan. Ofta jag dricker på den här frågan och inte någon annan. Aj. Det brände till direkt i halsen. Shit. Shit, hör du vänner. Vem vinner Paradise Hotel? Får jag säga det? Nej, jag får inte det, eller hur? Det finns inte på världskartan att jag tar en till. Hur fan kunde Josie äta det här som ingenting? Det är en person. Nej, men du kan inte säga det. Som inte förtjänar att vinna. Oj. Och det är en person som absolut förtjänar att vinna. Men du, tack snälla för att du kom hit, Theo. Vill du ta? Nej, usch. Ska du ta en liten? Nej, om du tar. Tar du då? Ja. Okej. Det blir inte så mycket. Nej, det var inte så farligt. Ja, men alltså, så det skedde jag tog alltså. Jag har ju till och med alltså, ont. Ni vet när man tar en shot så här. Då börjar man känna den i bröstet. Det går ju snabbt. Men nu har jag börjat känna den här hot sauceen i bröstet. Mm. Snart kommer jag känna den annanstans. Ja, nej. Nu måste vi ut och dricka lite mjölk. Ja. Tack snälla för att du kom hit. Tack och tusen själv. Tack för att ni har kollat. Vi ses igen nästa vecka. Hej då! Det bränner fortfarande alltså. Det gör det. Ni i kontrollrummet ska också få lite som ni kommer inte klara er.